Sedan Åstorps kommun köpte Nyvångshögen 2018 har planen varit att göra om det till en park. Häng med till området och hör tekniska chefen Jörgen Wallin berätta om omvandlingen. Tanken med detta är att denna delen av Åstorp har inte något rekreationsområde. Och då tänkte vi att när vi fick möjligheten att köpa den gamla Nyvångshögen så tänkte vi bilda en liten park som man skulle kunna använda för hela kommunen, men framförallt för de närboende runt Nyvång. Det var väldigt vildvuxet när vi kom hit och tog över marken, och under detta året i somras har vi tagit bort över 3000 träd på kullen för att just frigöra hela Nyvångshögen. Vi har också tänkt att göra ett antal grillplatser och ett lite uterum på vägen upp till utsiktsplatsen. Detta håller vi på med att färdigställa nu, och hela parken är tänkt, även del 2 av parken, ett annat grönområde, att vara färdigt under 2022. Nedre delen av parken kommer vi också göra tillgänglighetsanpassad för alla individer. Tillsammans med Nyvångs museiförening kommer vi att göra historien längs det planket som vi har byggt längs gången upp mot utsiktsplatsen. Så att alla som kommer hit kommer att få ta del av Nyvångs historia. Jag tänker så här, att det är viktigt att en kommun utvecklas i alla dess delar, både vad det gäller tätort och byarna, och att människor erbjuds attraktiva miljöer där man kan vistas i naturen är något som vi alla mår bra av.